Sethusene vid Sorøya ved i havn lykjast øren husene i Førjon, som bygd i trusjonen. Hesi fra 1923 og skulle nu endurnødjast, men det var ikke en vanlig omvæling til husene skulle gjøre så borartig og omkvarvisvinnerlig som gjørligt. Til å samskifte dette arbeidet Martin Moore Olsen setter. Først og fremst det sete som står resten men hos eisende par av en større verskatland fra University of the Arctic, her man i hinon London i norra regionen finner liknande hus och gör liknande runt. Och så det som man att de husen skulle kunna prata samman och kanske kappas den där. Vad det för runt man ska göra här hur lägger man ut? Bara nu ser vi allt. Allt som kan kannast vi en hus från trusjonen. Kvar knuttar kommer vi trusta och kvar kommer vi snära på för att göra det så orskevinnande som i Rogerlt. Så bara nu är det allt. Bjolving, spyttvatten, hite, allt som är en vanlig sätt. Gång som atlan skal det kunna bära till att mata och granska i ötlantøy som för in och kommer ut ur husen. Och tøy skulle husen i have i mistål, så dator kunne saunast inom teg. Men kvar för att få glädje av ötlonhesson? Vanande öll. Först och främst det närmingar och professorer som kommer utananda från att vara avsättning. De skulle bygga i husen. Men atlan att det ska vara värsta och chattlarna tja närmingon att komma ampo och köra värskatlarna. Men atlan så att folkskolar och bara allmänheten överhuvud kan komma vid till hus och sucha kosman. Hur man har gjort och hur man har valt som man har valt. Samstundes som husen i en parter av en norrländskare verskatlan om grönhus, så skal det samstarv få etter lær i mittelen Fråskaparsetre, Tekniska skola, Torsjona kommune og vinnene annars. Utfordringen ligger kanskje i at eldre hus her skal nek gjøres vidt det. Kunne vi kan se det sammen vi gjør lærstånden og de allmänna og vinnene finne på nødgjør løsene kanskje, som opphatt bedre enn det som vi bruker nå. Kunne vi finne også som man har brukt 4 som man ikke bruker, langer kanskje. Kan det være helt nytt som man finner på. Til da har vi det vi visst nu. Ta nästa till sjönde fotgäng, det kostar för runt allt det till. Hur hon mittel till som har pengar just nu? Hon väldigt stor, det är den. Men nu är det glottar för framman. Det är uppe att backa bara nu vi penningen men allt det som vi har tagit så vi inte lojar tampölken som vi röna sätta till att börja på det här. Allt är förstärkliga jävligt det vill jag allt gärna vara vitla där. Så jag har tagit för att visa det. I hoppet.